Jag ska faktorisera det här. och Då tänker jag mig att talet 36 det kan skrivas som 6 i kvadrat. Så jag har x i kvadrat minus 6 i kvadrat. Och då kan jag köra konjugatregeln a plus b. A minus b är lika med a i kvadrat minus b i kvadrat. Identifiera vad mitt a och b är. och A det är ju x, så jag får x och sen b. Det är ju sexan så det blir A plus 6 först, eller förlåt, x plus 6 först och sen x minus 6. Sådär.